går folket i Sydvietnam till kraftig offensiv. Och bland härskarna i USA, det blir ett himla liv. Man talar till nyhetsbyråerna i förorättad. This is a clear case of communist infiltration. Ja, detta måste vara en nordvietnamesisk invasion. Och svenska pressen gapar stort och sväljer hela smörjan, trots att allt var lögn och dikt från allra första början. Och runt om hela Sverige så sprids den falska tron att detta skulle vara en nordvietnamesisk invasion. Och Uppsala Nya Tidning, de hävdar stolt som så att rapporter från de krigförande, det tror vi inte på. Nej, vi litar till de stora nyhetsbyråernas information. Och där framgår det ju klart att detta måste vara en nordvietnamesisk invasion. Men då öppna FNL nya fronter längre söderut. Ja, ända ner vid deltat där med Kongfloden flyter ut. Och då blev det allt värre att hålla kvar oss i den tron att detta skulle vara en nordvietnamesisk invasion. Och om de som slåss i Sydvietnam skulle vara nordvietnameser, och om de som slåss i Laos var nordvietnameser med, och även de i Kambodja var nordvietnameser, vilka bor då i Nordvietnam? Det måste vara kineser! USA sprider sina lögner, det kan vi nu lätt få fram. Man ville få en förevändning att bomba Nordvietnam. Men se med öppna ögon på Indokinas situation. Det är inte frågan om något annat än en amerikansk ockupation.